Så vi ser. Kan vi ta fram den här. Det är ju en kopia av en Unimog. Den är helt och hållet 3D-printad. Jag heter Sam Sylvén och jag har upptäckt den fantastiska hobbyn att 3D-printa saker. Det är väldigt kul. Det är roligt att kunna tillverka sina egna grejer hemma. Axlar, drev, växellåda, allting är alltså 3D-printat. Jag skulle tro att den här tar ungefär 800-900 timmar att printa i liksom effektiv printtid. Vi kan ju titta lite in här nu om man vill se det. Det är ju alla detaljer printade, det är till och med mattor, det är inredning, allting. Så det är ju differentialer och det är då portalaxlar som det heter, så det finns en reduktionsväxel här ute då som den riktiga Unimogen har. Så allting, alla drev, kardanaxlar, allting då är då 3D-printat. Man kan ju välja vilka material man ska printa det i, lite beroende på hur tufft du kör och sådär. Sen har du möjligheten nu att göra nya reservdelar om det är något mot förmodan som skulle gå sönder. Nu på sista tiden så har det nog gått till att många har börjat designa och rita projekt och sen så lägger upp dem då på lite olika sidor. Så kan man köpa filerna, ladda ner dem och printa ut dem. Så det är just den här, det är en italienare som har ritat Unimogen. Och jag känner inte honom så, men jag misstänker att han är någon form av ingenjör, för det är oerhört genomtänkt. Här är ju då, så att säga, själva lysmodul, det är ju lyser på den då, och sen så elektronik, mottagare och dylikt sitter här i och på och av. Men där ser man ju lite på liksom engagemanget i han som har ritat filerna, bara gångjärnen här som... Det är ju det är fantastiskt kul. Men hela tanken med den här är ju egentligen mer... Det var ju kul att printa den så, men det fanns... Jag håller på att tävlar i... Det här är min tävlingsbil då. Så jag tävlar ju i rockcrawling. Man kör alltså långsamt genom portar och man får minuspoäng och man gör olika saker. Eller man får poäng ska jag säga, inte minus, men man får poäng om man gör olika fel då. Så då tänkte jag att då skulle jag bygga med en supportlastbil. Så för från parkeringen ut till banorna så är det oftast kanske 1 kilometer att gå någonting. Då tänkte jag att det kunde vara lite roligt att bygga med en supportlastbil. Så jag hittade filen till en container då som jag tyckte passade hyfsat skala. Så då printade jag den. Satt på den och sen så har jag ju då, så ritade jag faktiskt i CAD här upp en liten insats där jag har mina verktyg och dylikt. Så då skjuter man in det där och sen så bakom då har jag en trailer. Den valde jag då printa i Adnorth Rigid X. Och det var ju fantastiskt roligt att printa det för det blir så otroligt fin finish på det. Och också att det är stryktåligt. Jag har ju hållit på och byggt och konstruerat saker ända sedan jag var liten egentligen. Och jag har alltid på kvällar och helger hållit på med min verkstad och byggt saker och svetsat och tillverkat grejer. Och 3D-printningen är ju ungefär precis samma sak. Fast du har ännu större möjligheter. Du kan konstruera saker eller rita upp saker och tillverka dem som kräver ofantlig tid om du ska tillverka dem manuellt, så att säga, om du ska svetsa någonting. Alltså det är den stora grejen tycker jag med printning, och nu har ju materialen blivit så otroligt bra så att
tänker man till lite när man ritar dem och när man printar dem så får man ju saker som är väldigt hållbara. Man måste busa på. Det går inte att bli för vuxen. Så är det ju, eller hur? Det finns tid att vara vuxen och prata om pensionsspar och golfklubbar och grejer. Inget ont om golf, det är ju roligt också. Men skämt åsido. Men alla de här vuxengrejerna, jag tycker det är kul att leka. Det måste man göra.